så häftigt här. Och imorgon ska vi ut och åka bil. Så här ser det ut när man går ifrån foajén och ut till havet. Och nu går vi in till vårt rum. Ja, det är fantastiskt. Det här är utsikten ifrån våran balkong. Nu sitter och tittar ut. Sitter och väntar på om du ska dyka upp någon fågel. Men det verkar vara omöjligt. Lagt ut ett litet bete där. Kokonutplockare. Häftigt. Nu får vi se om det kommer av. Thank you so much. Stänger du dörren? Ja. Den här ska du väl ha med oss? Ja. Eller bara stänga? Och så känner du att det är reglappen. Ja. Då går vi. Okej. Okay. Och full sol idag. Ja. Igen. Det är lite mål. Men det är första gången jag ser mål faktiskt. Vilken häftig trädgård. Nej. Stranden nästa. Ja. Innan det lugnar på. Ännu mer. Har du hittat något roligt att köpa? Vad mycket tingeltangel. Nej, jag vill inte köpa något. Jag
så mycket. Oj, oj, oj. Det var så ett från kokosnatt nu. Borta i restaurang. Vi bor bakom restaurang. Så. Nu ska vi dit ner. Ska vi gå ner till våra stolar innan de blir upptagna? Fortsätt framåt. Vänta på mig. Då så, då går Kurt ner och badar. Vi kan smyga på honom här bakom fältet. Han kanske ska ut och åka båt. Jag vet. Det var faktiskt varmare och skönare här. Alltså det är så gudomligt häftigt. Trist du? Ja. Du ser pelikanen där borta. Jag ska titta. Oj. Den skulle man vilja zooma in. Den är så liten. Så långt bort. Nu går vi tillbaka till hotellrummet, älskling. En hel dag på stranden.
Ja, en hel dag är härligt kul. Visst är det skönt? Ja, jättekul. Oj. Alla ligger kvar här. Ja, men titta. Vad är det här då? Där är ju dina skor. Det är man ser spåren efter dem. Men nej. Dit vi flyttade. Där borta skulle de ha varit. Här kan man till och med landa med helikopter. Och det här är våran beach som ligger här nere. Ja, och nu har vi kommit till Punch Rum Party. Skål, älskling. Jag skålar med din. Ja, det ser ut som en fin. Skål. Skål.
Say